Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Hoppas allt är bra med er ute i världen för att det är mås helt enkelt. I dagens video ska jag säga att det ser något som är namnsdag. Så vi ska bara leta fram namnsdagen som är namnsdag. Och vad ska ni göra för ni ska gärna komma och ta sig lite också. Men idag är det faktiskt den första oktober 23 och vi pekar 39. Och den första av namnsdag är som heter Ragnar. Grattis Ragnar på din namnsdag. Jobb så att du får en fantastisk och trevlig dag. Och känner med Ragnar så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen då helt enkelt. Den andra personen är nästa samma namn. Han heter Ragnar. Hoppas att du får en fantastisk trevlig dag. Och känner med Ragnar så får ni jättegärna skicka på en hälsning till personen då helt enkelt. Ragnar och Ragnar har namnsdag då helt enkelt. Ha det bäst, hej då.